Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens tredje lopp. Vi hade galopp direkt för nummer 3, All In Face. Snabbast ut och ta täten är nummer 4, MT Multo Bene, som leder in i den första svängen. Som andra häst nummer 1, Kelso Boko. Den som finns i rygg på ledaren nummer 4, MT Multo Bene. Framåt i andra spår den stora favoriten nummer 7, Melby Indigo, som sänds framåt. Och när vi kommer ur den första svängen ser det ut att få ledarskifte. Det är nummer 7, Melby Indigo, som tar över täten. Vi har sedan 500 meter för nummer 4, MT Multo Benes del, för på 1.22,1. Nu sitter nummer 7, Melby Indigo, i ledningen med 2 var kvar till mål. Framåt som första häst i andra spår nummer 5, Far From Over, som skickas framåt. Längre ner andra spår nummer 6, Hui Klo. Trea på inne nummer 1, Kelso Boko. Galopp för nummer 6, Hui Klo. Nummer 7, Melby Indigo, leder med dryga 1700 meter kvar till mål. 5, Far From Over, finns på utsidan. Lucka till fjärde hästen, ett Kelso Boko. Därefter nummer 2, Oliver R. Star. Vi varvade på en 19,7. Längre ner i fältet så avslutar duon 8, Nikita Vreitocht, och 9, Nashi Håleryd, som finns i andra spår. Då flyttas nummer 2, Oliver R. Star, ut i andra spår längre ner i fältet. Men det är en liten splittring i fältet. Det är en trio där framme som har ryckt ifrån de övriga. Nummer 7, Melby Indigo, är det som leder. Har nummer 5, Far From Over, utvändigt. I rygg på ledaren fortsatt nummer 4, MT Multo Bene. Rickard N. Skoglund gästar Åby den afton. Han var kommit till 1500 meter på 19,0. Tillsammans med Robert Bergs nummer 7, Melby Indigo. Har snett utvändigt Dante Corgini tillsammans med 5, Far From Over. Fram i andra spår längre ner, 9, Nashi Håleryd. Får med sig 8, Nikita Vreitocht. Lucka är det till nummer 6, Hui Klo, 1, Kelso Boko. 800 meter kvar till mål för nummer 7, Melby Indigo. Galopper rygg på ledaren för nummer 4, MT Multo Bene. Där finns på innen 2, Oliver Our Star. Nummer 7, Melby Indigo, kommer till 2000 meter på 18,0. Har fortsatt 5, Far From Over, utvändigt. Fram på innen nummer 2, Oliver Our Star. I andra spår 9, Nashi Håleryd. Därefter 8, Nikita Vreitocht. In i svängen nummer 7, Melby Indigo, leder fortsatt klart när vi är mitt i slutsvängen. 5, Far From Over, finns på utsidan. Galopp längre ner för nummer 9, Nashi Håleryd. I rygg på ledaren nummer 2, Oliver R. Star. Men in mot upploppet, ledning för nummer 7, Melby Indigo. 7, Melby Indigo leder när vi är inne för upplopp. 2, Oliver R. Star provar i andra spår långt ut. Nummer 6, Hui Klo, galopperar, schabblar med travet. Nummer 7, Melby Indigo, som dock finner benen igen. 2, Oliver R. Star har kopplat greppet invändigt. 7, Melby Indigo, sida vid sida, och det är stenhårt. Diskvalificerad nummer 4, MT Multo Bene. I'm
Då har vi ordningsföljden klar ifrån lopp nummer 3. Här vann nummer 7, Melby Indigo och Rickard N. Skoglund. Tvåa, nummer 2, Oliver R. Star, Thomas Dahlborg. Trea, nummer 6, Hui Klo, Joakim Lövgren, ordningsföljd 7-2-6. Melby Indigo är uppfödd av Melby Gård AB i Malmö. Det är Lennart och Stefan Åkerlund som äger. Det är Robert Berg som tränar och i sulken ikväll satt Rickard N. Skoglund. Rickard N. Skoglund vinner och får ta emot blommor av Tilda. Hej. Hej. Så ställer du fötterna på de där plattorna. Grattis. Tack, tack. Hur arg hade du varit på dig själv om du blev diskad i det här loppet? Nej, inte alls. Utan vi hade lite problem med upploppet där och han är väldigt ärlig som ställer sig i de där farterna. Och sen kanske också hjälpte till lite grann. Så att, jag är mer stolt över att vi vann. Hur nära var det att du galopperade innan mål? För det var väl någon galopp efter mål? Ja, men det tyckte jag att jag hade koll på att jag klarade linjen. Jag var lite mer osäker på om jag hann kontra till seger eller inte. Men jag tyckte att det kändes så. Det var lite mer riskabelt där strax innan hundringen kvar. Så rumplade till lite grann i sin ensamhet där. Men han är som sagt väldigt bra inställning och ställer sig i farten. Det är inte många som gör det. Vadå, så du tajmar galoppen? Du kände att det kan bli galopp om jag gör så här, men jag hinner till mål. Sen galopperar han? Nej, inte exakt så. Utan jag försökte freda mig mot Dalborgs häst. Den kom i bra fart. Och jag tror han hade häst på utsidan hela vägen, så hade han inte rumplat till heller. Men han slappnade av lite grann, så dök upp en motståndare väldigt snabbt där. Och så var väl jag med på noterna och ville att han skulle öka. Och därav så var det lite kommunikationsmiss kanske, så han snubblade till lite grann. Beskriv den här hästen då. Åttonde segern i elfte starten. Tränare av Robert Berg. Ja, han är en väldigt härlig inställning till sitt jobb. Han är stark och rejäl och även snabb. Och han har ju en liten speciell aktion som han har haft hela tiden. Och det kommer han alltid att ha också. Men han är väldigt stark och fin att köra och ligger inte på. Och som sagt, väldigt bra inställning. Grattis! Tack! Rickard N. Skoglund, Radar Melby Indigo till segern i V5-1.